Om du behöver ladda hem dina egna inlämningar från Canvas så behöver du inte sitta och leta igenom alla dina kurser. Det finns två sätt att göra det på som blir betydligt smidigare. Det ena sättet är att du klickar på knappen för ditt konto och så går du till inställningar och väljer ladda ner inlämningar. Då kommer du till den här sidan där du kan välja att du vill skapa en exportfil. Och precis som det står här så kan det här ta en stund. Men den här sidan kommer så småningom att generera en så kallad zip-fil som du kan ladda hem och packa upp. Och så får du alla dina inlämningar från alla dina kurser. Det andra sättet att göra på, om det bara är vissa inlämningar du är intresserad av, det är också på knappen för konto. Och här går du istället till filer. Och högst upp under rubriken Mina filer så har du en mapp som heter Inlämningar. Om du expanderar den mappen så kommer du att hitta de kurser du går och de kurser du har gått. Och sen är det bara att klicka på kurskoden för en kurs så får du upp alla filer som du har lämnat in i den kursen. Och för varje fil så går du att klicka på de tre prickarna och välja att du vill ladda ner just den filen.